Tja allihopa. Daniel Tobar, Issa Salato här. Vi är i Skärholmens centrum. Vi ska filma ännu ett event. Vi har gjort många events här. Yes. Vi har inte gjort events här, men vi har filmat många events här. Dokumentera. Så ni får haka på idag och se vad vi gör, vad som händer. Dagen är full av spänningar och liksom det är i fokus på mat. Du har uppenbarligen någon fetisch för choklad. Yes. Du har fördjupat dig i det här. Yes. Så, vilken är din favoritchoklad? Det handlar inte om favoritchoklad, utan det handlar om favoritbönan. Och favoritbönan heter Arriba Nacional. Bästa. Pro. Snart ska jag slåss. Pro. Yes. Ja. Har du någon taktik? Har du någon så här plan om du skulle göra det? Det här? Tror jag. Är det så? Jag vet inte riktigt. Någonting mer som behövs fixas? Vaktmästare? Du har löst allt från de här kablarna där nere till någon slags kokmaskin. Nassim, är du redo? Jag får prestige. Vi ser en gång till hur du ska göra det här. Ja, men, höftrörelser och... Jobba med höften? Ja, ja. Inte så. Inte så. Inte så. Det är åt sidan. Eller vad det är. Exakt. Tja Marquis. Hej älskling. Hej. Tja. Hur mår du? Jag mår bra. Hur mår du? Det är jättebra. Berätta, vad händer idag? Här hos mig idag, vi är i Skärholmens centrum. Det är lördag. Idag kan man få lära sig göra lite mellanösternrör och vi ska lära oss att göra hummus. Cool. Det är det som händer idag. Och sen här bredvid mig ska vi bygga en chokladskulptur. Och bakom mig borta hos Sigrid kan man lära sig göra kombucha. Häftigt. Hur bekväm är du med att göra hummus då? Det är något, alltså det var typ den första barnmat jag gjorde till min dotter, så jag är sjukt bekväm. Jag gör det i sömnen. Det är ett viktigt tillbehör vid middagsbordet. Inte så här på hösten egentligen, men våren, sommaren, så är det som finns jämt. Och sen är det också så superenkelt. Det finns ju att köpa färdigt såklart, men det är superenkelt att göra egen. Men det är bara att slå. Det är inget konstigt. Jaha. Hur många slag har du på sig? Två. Ett. Ett slag. Ett slag. Yes. Okej, lite tips då. Ska jag vara... Vart ska bollen vara? Vrid på höften. Vrid på höften. Sådär. Bara stå stilla. Hela kroppen. Okej. Okay. Men du kan ta... Nej, men det behövs inte. Okay. Eller vadå? Okay. Vill du köra? Är du med? Ja, jag är med. Wow! Riktigt bra. Ja, det är bra. Wow! Oj! Nassim. Oh no! Oj! Wow! What? Wow! Oh, wow! Wow! Det hände ingenting. Det är såja! Oj! En ödbit här. Den här, det är lavett. Wow! 850... 80. Wow! Tosti! Såja! Den där måste... Nej! Jo, men du slår rätt ändå. Ja. Boom. Oj! Nummer ett! Oh! Oj! Oh! Vadå, fick du mer? 22! Såja! Selfie! Hej! Daniel, kom igen nu. Hoppa in. Kom igen. Ska jag hålla i kameran? Det är bara här. Så Daniel.
Det är 7 minuter kvar. Oh! Dina bomb. Det är sjukt alltså. Aj, aj, aj. Han har väntat på att du ska be honom. Nu drömmer vi till. Ja! Oh. Ja, det är bra. Okej, Eddie, är det sista som ska slå? Försöka slå över... Och det känns som att du har gjort det här förut. Så ja, oj. Oj, jag var så nära. Jag var så nära. Vänta Eddie, det betyder att vi har en vinnare. Jaha, jaha. Oj. Den där alltså, den måste ju upp på 900. Oj! Det är mest av alla ju. Oops. Vi hoppas att vi fokuserar. All right. Vi är klara med det här mateventet. Vad tyckte du? Det var kul faktiskt. Det var roliga människor, alla som är involverade och det är kul idag. Shout out till Nassim, Marquis, Martin. Nassim var ju asrolig. Ja, verkligen. Riktigt skönt. Verkligen. När teamet är bra, när alltid liksom är ett skönt lag som gör de här grejerna, då blir det riktigt kul också. Vi fick ju spring. Jag har gjort de här eventen förut ganska många gånger. Ja. Så filmat och fångat. Så, ja, det var bara roligt. Nu orkar jag inte hålla den här armen. Alltså, jag måste träna.